Om en kollega har skickat dig en länk till en föreläsning som du ska få använda i din kurs så kan du hitta inbäddningskoden på HKR Play. Tricket är att du först loggar in på HKR Play med din egen inloggning. Och när du är inloggad så klistrar du in länken du har fått i adressraden och så kan du trycka Enter för att gå till den sidan. Och det som då ska hända är att filmen visas och att du får tillgång till inbäddningskoden under filmen, precis som om den vore din egen. Om filmen inte visas så har din kollega ställt in filmen som privat och då får du höra av dig till kollegan. Men normalt så kan du alltså bara välja dela bädda in, välja vad du vill ha för utseende och storlek, kopiera inbäddningskoden och växla till Canvas och välja infoga inbäddning och klistra in. Och då ska det se ut så här. Precis samma sak gäller om du vill göra en modul mer enhetlig genom att se till att alla filmer är inbäddade. Och då kan du ju dessutom vara helt säker på att filmerna inte är privata, för då hade de inte funkat som länkar. Jag tycker att det enklaste sättet att få tag på länken för en film som inlagd som länk är att klicka på de tre prickarna till höger, välja redigera och så kopiera det som står i rutan för URL. Jag kopierar det. Och sen ska jag hämta inbäddningskoden. Jag gör på precis samma sätt. Jag går till HKR Play och jag klistrar in länken jag hämtade. Och när filmen visas så går jag ner och väljer dela bädda in och hur jag vill ha den i utseende och kopiera koden. Sen går jag återigen tillbaka till min kurs och så tar jag och gör en ny tom sida att lägga in den här koden på. Går in i redigeringsläget för sidan och väljer infoga inbäddning och klistrar in min kod. Och sparar och publicerar. Tillbaka i modulen kan jag dra sidan jag gjorde till rätt plats. Och nu när jag vet att allt fungerar så kan jag bara radera den här länken med ta bort.